presentera för er och välkomna Max och Maximilian Svensson, lite vad det är här. Jag tycker det är mycket roligt att denna mycket unga representant för kontemporär och ung svensk konst och för också för ungdomlig svensk kultur nu är här på Åland för första gången. Vad är verklighet? Hur uppfattar vi verkligheten? Jag har alltmer kommit till slutsatsen att många, jag kan inte säga alla konstnärer, verkar uppfatta och se verkligheten på ett annorlunda sätt än vi andra människor. Deras ögon ser på ett annat sätt, verkar det som. Och de har gåvan att avbilda verkligheten på ett sätt som fascinerar och glädjer oss, det mesta åtminstone. Jag tror att ni kommer att glädjas och fascineras av hur Maxi, som jag hoppas vi får lov att kalla det, avbildar vad han ser och har sett. Jag tycker det är en fantastisk samling verk som vi kan se på den här utställningen. Och jag hade förmånen att få göra en förhandstittare i förrgår. Och den höll på att hängas upp alltså. Det var lite stökigt. Men jag stötte på en annan konstnär här då. Nämligen den begåvade åländska konstnären Jonas Verén. Jag förstår du har träffat idag. Han gick omkring och tittade väldigt intensivt på de här verken. Och jag gick fram till honom, och jag har träffat honom en gång tidigare, och frågade honom om han tyckte att Max hade talang. Ja, vad tror du han svarade? Jo, någonstans från något märkligt djupt in i Jonas så svarade han att han verkligen såg talang i Maxis verk. Och det tycker jag är ett erkännande som Maxi ska ta till sig. Godkänt av Jonas Villén. Det är godkänt. Och ni ska veta att ni först det ni ser här utställningen är bara en liten del av vad Maxi redan har skapat. Som en ung man som inte är äldre än en yngre 12-åring. Du ska snart fylla 15 tror jag. Ja. Vad jag tycker är festligt också i Maxis arbeten är hur kallar kontemporär kultur har fått genomslag i hans konst. Inte bara detta att han har googlat Picasso och redan som liten. Men på den utställningen kan ni till exempel se ett konstverk målat på en skateboard. Jag tror det står bakom i hörnet där. Det var ett ovanligt grepp tycker jag, målat på en skateboard. Och det är också så att många verk ska vara inspirerade av något som heter Battlefield. Ett dataspel som jag tror jag har hört talas om men inte alls känner till, aldrig har spelat. Jag fick ringa upp min 14-åriga dotterson hemma i Stockholm och fråga vad det var någonting. Han sa att det är ett mycket fängslande och populärt dataspel men ganska, för att säga, mycket våldsamt. Ja. Men tänk att komma på idén som Maxi har gjort, att låta sig inspireras av bilder och motiv som visar sig i detta spel. Och det är främst från tiden kring första världskriget. Och göra egna verk av detta. Vilken idé att titta i ett dataspel och hitta motiv där. Och då ska ni veta att Maxi inte själv får spela spelet. Som han är för. Eller hur? Ja. När jag fick förmånen att träffa Maxi igår så berättade han om stark önskan att resa och se samtidigt i världen. Det hade jag också när jag var i hans ålder, så jag kan verkligen sympatisera med honom av detta. Jag hade väl inte sett mer än Norge och Danmark när jag var i hans ålder. Och som 14-åring fick jag åka på en klassresa till det exotiska England, kan ni tänka er, från Göteborg till Hall. Men Max har redan varit i New York och Los Angeles och Italien tror jag och kanske säkert många andra platser. Och ni kan se en del av det i hans verk. Han har alltså målat från platser som han inte ens har varit i. Det tycker jag är spännande och lite vågmodigt. Och så har han förstås målat från platser som jag har besökt. Svenska fjällvärlden där han har haft en konstnärsblick. Hallå? Ja. Och skapat
vackra, verksamma människor ser på väggen med blommor, skalbaggar och en av mina favoriter, den här flyttsvampen, som är vacker. Så avslutningsvis vill jag säga att jag tycker det är toppenkul att Max och hans familj har kommit hit till Åland. Det är det för första gången. Och vi hoppas att ni kommer hit igen. Jag tror det är planerat faktiskt. Gärna när det är lite vackrare väder. Det är inte det bästa vädret just nu. Och ni fick ju till och med vara lite flexibla och ta en senare färja där ni hade tänkt för att komma hit överhuvudtaget. Men vi kan i alla fall kunna åka hem med den färja som ni har planerat från början, hoppas jag. Så tack Maxi för dina kreativa konstnärsögon och för att du har lånat ut dina verk den här utställningen. Jag har bara försökt förmedla lite av mina snabba intryck av er för att se dina verk. Och jag tycker det ska vara mycket intressant och säkert bli mycket uppskattat om du vill säga något själv om dina verk eller om dig själv eller vad du tycker är bäst för de som har kommit hit idag. Så här är din utställning invigd och jag ger ordet till Maxi. Tack så mycket. Jättesnällt av dem. Och om ni har några frågor om några verk eller